brioche-recept för 2 limpor eller cirka 20 kuvertbröd. Blanda 5 ägg med 20 gram jäst, tillsätt 420 gram vetemjöl, 10 gram salt, 40 gram socker och till sist 280 gram kallt smör. Låt degen vila i kylen i 12 timmar och dela upp den i 60 grams bitar. Jäst den till dubbel storlek, pensla med ägg och baka i ugn på 190 grader i cirka 10 minuter. En längre version av det här receptet och många andra recept hittar du på min YouTube-kanal. Sök bara på Johan Heibert.